Hej och välkommen till Dero Squid Game Edition. Det här var ett event på min Discord-server och det var några tittare som liksom körde, de tävlade helt enkelt för 456 Robux. Så att hörni, jag tycker vi bara sätter igång. Hej allesammans! Idag är vi här i Squid Game Dero Edition. Ni ska spela igenom fem spel. Ni måste följa reglerna, annars blir ni eliminerade. Om ni blir det kan ni aldrig komma tillbaks till spelen igen. Lycka till och ha det kul! Vi kommer börja alldeles strax. Ha tålamod och vänta. Ses snart. Grönt ljus! Rött ljus. Grönt ljus. Rött ljus. Grönt ljus. Rött ljus. Ingen som direkt rörde sig. Grönt ljus. Rött ljus. Ingen vad jag såg i alla fall. Och grönt ljus. Rött ljus. Oj, oj, oj. Det var någon ljus. Som rörde sig här. Vem var det som rörde sig? Ingen gick på det där. Ingen gick på det där. Ni är smarta. Det var många som rörde sig. Okej, smarta. Okej. Fortsätt. Grönt ljus. Rött ljus. Grönt ljus. Rött ljus. Åh, det är någon som är nära här. Oj. Dime. Tyvärr. Vänta! Nej, det gjorde vi inte. Men ni får passa så att ni inte råkar pricka någon annan, för det går ju igenom. Ska vi kanske köra så här att någon av dem som så här har åkt ut kan ha en liten chans att komma in igen sen. Grönt ljus. Rött ljus. Ej, grattis för att du klarar det. Okej, ingen. Grönt ljus. Oj, vad hände? Rött ljus! Okej, det var skuggan bara. Alltså, det verkar inte fixa jättemycket. Okej, han gick i alla fall lite grann. Okej, grönt ljus. Det verkar fungera nu. Rött ljus! Men däremot går det lite sörligt. Om vi kollar nu här. Timern är över 17. Den blir 18, hallå. den blir 18 kommer det vara. Hallå. Okej, skynda då. Okej, grönt ljus. Kolla, jag gav en liten boost för han, för han går mycket sörligare för att det laggar för honom. Kör snabbt. Grönt ljus. Kom igen. Jag vill ändå ge Albin en chans. Grönt ljus. Vänta, Albin. Om du hör oss kan du hoppa. Rött ljus. Okej, nice. Grönt ljus. Spring Albin! Rött ljus. Grönt ljus. Okej. Kom igen. Yes! Ja, okej! Så alla klarade det! Men nu är jag fortfarande så här stor. Tyvärr de som åkte ut, men det är så spelreglerna är. Yes. Okej. Ni kommer alldeles att bli teleporterade. Tre i taget kommer det bli. Nästa spel heter Vaxkaka, okej? Och kan alla som är kvar, kan alla vara kvar här, okej? Okej, kan alla stå här, okej? Annars ni som inte står här och går och springer runt och grejer, kommer då. Okej, dock vill vi säga en grej. Ta det lugnt. Eller 20. Stressa inte honom. Okej, Toxic. Du får heller inte fuska, okej? Okej, starta. Du får köra. Toxic. Vänta. Okay. Toxic, kör. Jag håller koll. Dero. Mm. Kan du gå runt, kan du gå och säga till de andra, kan du säga vilka det mer som det finns? Vi måste TP mer. Vi måste hinna göra det snabbt, okej? Okay? Toxic! Du klarar Toxic. Toxic, vi kommer teleportera dig någonstans. Okej, snälla, hallå, kan någon? Okej, Ghost Killer och har också gjort det. Börja. Okay, fuska inte, då blir ni skjutna direkt. Om ni tar så här genvägar eller så, då får ni inte. Nedrunden, du får inte hoppa över där till exempel. Daniel, du kan börja om du får gärna ta och börja. Det är lugnt, känn ingen press. Och Tegsen är klarare. Alexander och Tegsen är klarare. Jag tar gärna, Albins jobb. Nej, vänta. Vänta, Milo. Okej. Vesa har klarat det. Okej, Albin, ha det lugnt nu. Hej, har du också klarat det? Okej, de två klarar. Du får börja. Oj, han håller på att ramla ner. TP Albin. TBK, klar. Ni kommer få gå på en glasbit. Och ni som... Du kan berätta det då. Ni får välja en glasruta ni får gå på. Ni får inte fuska och gå på lamporna. Då kommer ni bli eliminerade direkt. Så hoppa på en glasbit och om ni ramlar ner så är ni eliminerade.
ni lyssnar, ni har bättre för att jag är lite stressad er. Ni har fem minuter på er. Det är första som vill börja. Tyvärr, vi kan inte göra någonting så jättemycket. Okej. Det har gått en minut nu. Du får gå plattan annars. Vänta, jag skulle rekommendera att inte alla står på en och samma platta. Nej, för då kommer ni kanske putta av varandra. Så en får gå först. Sen kan så ni får välja vem som ska gå först. Hallå, skynda. Ni måste skynda, för ni har tid på er också. Om ingen hinner, då tar vi bara alla. Alexander, nice. Bra. Då kan... Abe! Okej, det här är väldigt risky. Jag skulle ha... Alexander borde inte gå nu. Okej, jag vet UFO ska gå. Hallå, tänk smart också. Om någon har tagit många skulle... Okej, UFO, du får gå. Du får chansa här, UFO. Tyvärr om du åker ut. Du måste inte, men... Det blir... Bra jobbat! Okej, tre till kvar. Det är väldigt liten chans att det är exakt rakt fram igen. Det är 50-50. Ja, så om jag skulle vara... Okej! Okej, tänk om alla kommer vidare. Ja, förutom de som dog i början. Ja. Jag vet inte. Nej. Så är de som dum, ja. Nej! Vad risky! Man blir långsam om man... Nej, ah. Nu! Grattis! Nej! Okej, vänta! Vänta! Quinto råkar gå på den där! Det där räknas inte. Quinto får komma till. Ah. Okej, TP only... Quinto får komma tillbaka. Det där blev fel. Om man vill råka ramla ner, säg till snabbt, okej? Okay? Ja, ni, om någon liksom råkar... Nej, en minut kvar! Skynda! Skynda! Nej, det är 3 minuter kvar. Nej! Nej, det är 1 minut nu, kvar. Två. Nej, folk dör! Nu är det 2. Kom igen! Borde vi ta tillbaka text? Yes! Så det här är jag eller nej frågor. Och då kommer det komma så här frågor om mig. För att det är ändå Dero Edition. Så, nu kommer det komma så här frågor. Och ni ska säga, skriv ja eller nej i chatten. Så att, började jag med YouTube. Började jag med YouTube det här året? De menar båda nej. Båda är nej. Ta någon svårare. Började jag med Roblox 2020? Nej, tyvärr, båda åker ut. Tyvärr, nej. Skriv någonting mer. Och sen så säg ja eller nej om det i chatten. Ni måste skriva snabbt. Så att, började jag med YouTube 20 maj 2020? Nej och ja, okej. Och tyvärr så åkte Isak ut. Ja, tyvärr Isak. Bättre lycka nästa gång. Okej, Greenboy, du är vidare. Greenboy är vidare. Så att du kan... Gå dit. Gjorde jag min Discord server 20 oktober 2020. Okej, vänta, innan ni svarar. Har jag haft en annan kanal med ett annat namn? Alltså inte Dero eller Dero Extra. Okej, sista nu. Och om båda svarar rätt eller båda svarar fel. Om ni båda svarar alltså rätt, det är ju rätt. Ja, det är rätt. Nu är det en tredje. Båda kör rätt. Och det var en tredje fråga. Okej, båda åker vidare då. Okej, men vi får inte ta vidare för många. För att alltså i sista ska ju vara fighten väl. Mhm. Alexander, gå dit. Okej, välj ni ut en ny. Jag vet, om ni båda svarar samma, då åker... Då får ni en till fråga. Är mitt favoritdjur katt? Yes, okej, båda hade rätt. Båda hade rätt. Vet jag. Är mitt favoritspel Roblox? Ja, vi har faktiskt en vinnare. Mitt favoritspel är inte Roblox. Axel har gått vidare. Axel, ställ dig där. Jag tycker om...
jag har ett annat spel som jag tycker om väldigt mycket. Vänta, kolla här. Albin och UFO sa att de var vänner, så ni kommer att stanna. Okej. Det är då de är bästa fiender mot varandra. Okej, okay, ni kommer hit. Åh nej, jag tycker så synd om er. Åh nej. Okay, det är så regnen går. Okej, okay, nu har jag en fråga här. Ja. Blev jag och Milo vänner juni 2020? Vad ska jag bestå? Kan du skriva typ ja eller nej? Ja eller nej. Du kan skriva yes eller no annars. Ja, det går också bra. Eller ja eller nej. Vi måste skynda lite grann. Skynda nu. Yes I guess. Okej. Okay. Egentligen skulle UFO vara ute för länge sedan, för att han hann inte skriva, men det... Ja! UFO har rätt! Vi blev faktiskt vänner Albin, i juni. Albin, oj! Zombie dog! Okej, UFO, gå vidare till hörnet där borta. Dime, kan... Oj! Du dödade mig! Om du vill. Okej. Okay. Har jag nämnt i någon video att jag har haft en extra kanal? Ja eller nej? Oh. Okej, okay, båda har rätt. Okej. Okay. Ska vi köra en annan fråga? Det intro som jag nu, gjorde jag det helt själv? Vad skrev de? Det blev bara hashtag för mig. Skriv på engelska. No, båda skrev nej. Okej. Okay. Oh, det är fel. Oh. Jag gjorde mitt intro själv. Sorry. Ja, du måste stå lite åt sidan, okej? Okay? Men jag körde aldrig tre frågor. Ja, men de dog. Nej. Alltså, båda dog, så båda, ja, tyvärr. Båda svarar rätt, eller så samma. Aha, okej. Okay. Kan du ge mig den där pistolen igen? Tog det 2 dagar för oss att bygga detta spel? 2,5. Vacka, Daniel. Förlåt, Daniel, men vi får ja. Ja, typ, ja, men, ja. Ungefär 2,5 då. De har rätt på den också. De har rätt på den också. Har jag haft en logga under hela min YouTube-karriär? Ja, du får lämna om du vill, Daniel. Ja, det är också rätt. Okej, ni går vidare. Jag gillar att båda dem känner jag väl. Eller inte så här känner, men båda dem är ju så här bra kompisar. Med. Så jag önskar att båda gick vidare och så händer det också. Okej, ta någon annan. Fick jag 500 prenumeranter 19 november? Okej, alla tre sa ja. Då måste jag ha en till fråga. Jag har ingen fråga på lag, liksom. Kör någon svår nu, för vi måste alltså att fler folk åker ut. Också att det är 4 pers. Vänta, Toxic vill jag ska kolla det. Har jag spelat in på Adopt Me på min kanal? Ja. De hade rätt igen. Okej. Ja, förut hade jag, men jag har inte det längre, tror jag. Okej. Är min favoritfärg grön? Är den verkligen min favoritfärg? Är det grön? Vänta, Dime, om du är med, du får stå bredvid Bettan och dem. Okej, alla går vidare. Alla tre går vidare. 3, 2, 1, kör! Alla fightas mot varandra. Eller ja, de som har färd då. Fightas! Oj, oj! Nej, tyvärr! Okay. Tyvärr, Ghost Killer. De är väldigt... Hallå! Okej. Vi kan säga att vi kör, ni har okej. Okay. Quinto. Döda Isak. Oj oj oj. Och döda. Okej, okay, nu är det Quinto mot TB. En mot en mot en. Någon av er vinner okay. Roboxen. Ja, någon av er vinner Roboxen. Quinto vinner Roboxen. Så Quinto, om du vill ha kvar dina Robux, då kan du göra det. Om inte kan du ge Robux till någon annan. Vem vill du ha? Du får välja. Okej, ni alla kan komma fram nu. Ni kan gå och gratta. Okej, skriv ja, Quint, om du vill ha dina Robux. Eller skriv... nej. Han vill inte ha dem. Vem vill du ge den till? Vill du ge den till tvåan? Och du får välja vem du vill här. Så jag får. Ja, vem du vill får du
Så. Det kan vara lite fuskigt om inte jag, Milo eller Sandy. Nej. Jo, men nej. Men jag tycker mest du borde välja någon av de fem stycken som var kvar. Final, för det är liksom de som har kommit. Hallå, ja, det är ni som har kämpat allra mest. Okej. Okay. Ni kom liksom till final. Okej. Okay. Hallå, inte för att jag försöker göra så att han vinner. Men om jag skulle vunnit den här skulle jag vara Ghost Killer. Jag skulle, tror jag, kanske också gjort det. Men jag vet inte. Jag vet att han har inte så jättemycket Robux. Han vill till och med ha Robux. Han har aldrig haft, tror jag, eller Robux. Jo, han har haft typ såhär 5-10 Robux. Fast jag menar, det är Quinto bestämmer. Han har själv, det är hans Robux. Så, det är någonting som... Skriv dens namn om det inte går. Om det inte går kan du skriva på Discord till oss. Ja. I gruppen som vi har. Det då. Det är Quintos, okej. Kom ihåg, till vem Quinto ger, kom ihåg att ni inte ska ge hat till han eller någonting. Eller till personen. Nej, ger, det här är... Vänta, ska vi ge tal till den som vann? Va? Ja, just det, Quinto får hålla tal sedan efter han klarar, okej. Vänta, vi lägger till han, han kan få säga, gör så att han får prata. Okay. Så får han säga här, vem som ska få. Helt ärligt, alla kämpar är riktigt bra, jag måste verkligen säga det. Men, den som jag tänkte ge... Eller vänta, jag tror han lämnar. Eller är det här, var det han som var andra TBK Ammar? Ja, det var han två. Ja, TBK Ammar, jag tycker du ska få dem helt ärligt. För du kämpade. Det var ändå en bra strid. Grattis TBK Ammar. Mm. Yeah. Men det var bra spelat, fast nu måste jag dra. Så ni får så bra. Tack till alla er som har varit med också. Så hörni, gillar ni det här eventgrejen och sånt? Så skriv gärna i kommentarerna och om ni vill se mer. Men ni får ha det så bra. Hej då.